Ah oui, après elle a gonflé. Ça doit faire un peu spire. Ah, toilette. Arrivé on board the boat. Åh, vad härligt. Det går inte, vi går upp där uppe, vet du. Med en gång? Ja, det tycker jag. Nej, vill de inte titta på pjäten under rotan? Nej, jag... Det är en kontrollant säkert, eller något. Kan jag sitta här, gumpi? Kan vi göra? Det blir bra. Här är min lilla gump. Ska det bli roligt det här, gumpi? Det ska bli roligt. Jippie! Ja. Vad Trossö, Fisketorget och sen ska vi Österskärgården. Japp, det blir bra. En resa som tar ungefär 3,5 timmar. Ja, nu sätter jag mig. Varsågod.